Nu ska vi se vad som händer när man kortsluter ett batteri. Och att kortsluta ett batteri, det innebär att man tar en ledningstråd och kopplar till batteriets pluspol och direkt till minuspolen. Men om vi börjar med att koppla in en resistans så ser vi det här schemat att vi har en spänningskälla som nu kan vara det här batteriet. Som kopplas till en resistor med resistansen 10 ohm. Och sen direkt till minuspolen där. Jag har också kopplat in en voltmeter för att kunna mäta spänningen. Och sen också då med hjälp av det kunna ta reda på strömmen i den här kretsen. Ohmslag säger oss nu att U är lika med R gånger I. Och vill jag veta strömmen I där så löser jag ut strömmen. Och får den till spänningen dividerat med resistansen. Med våra värden insatta här, 1,5 volt och 10 ohm, så blir strömmen i den här kretsen 0,15 ampere. Lägg märke till då att resistansen är 10 ohm och det innebär att om vi minskar resistansen där så minskar nämnaren i den här kvoten. Och då borde hela kvoten bli större, det vill säga strömmen borde öka. Vi får ett mindre tal i nämnaren. Och i den här kretsen när vi bara har ledningstråden så är det så att en ledningstråd den kanske har resistansen 0,001 när jag kallar det för RL. Och om vi sätter in våra värden här i ohmslag så skulle det innebära att strömmen I borde vara rent teoretiskt sett då 1500 ampere. Men när jag mäter strömmen med en ampermeter så visar det sig att den är i själva verket bara 0,4 ampere. Och då är frågan, hur kommer det sig att strömmen är så liten trots att motståndet i kretsen är så litet? Och för att svara på den frågan kan man utforma ett experiment som ser ut på det här sättet. Det är egentligen samma krets som vi har där uppe. Vi har en ampermeter som mäter strömmen, en voltmeter som mäter spänningen. Men den här resistorn där, den är varierbar, det vill säga jag kan öka eller minska resistansen. Och det är det man visar med den här pilen. Och det fungerar precis som en kran. Att jag vrider på eller stryper den och då blir resistansen större. Eller jag ökar så att strömmen kan åka igenom lätt och då minskar resistansen. Men vi börjar med precis det vi såg här uppe. Vi vrider resistansen så att den är 10 ohm. Och när resistansen var 10 ohm, då var strömmen 0,15 ampere och spänningen 1,5 volt. Vilket är det mätvärde vi ser där. Men när jag nu ökar resistansen, då minskar ju nämnaren där. Och då blir allting större. Och då ökar strömmen. Och då visar det sig att när strömmen ökar, då minskar spänningen. De här mätvärdena som jag prickar in nu, då tänker jag mig att jag har vridit och så har jag mätt spänning och ström. Och då visar det sig att sambandet ser ut på det här sättet. Det vill säga när strömmen ökar, då minskar spänningen. Och när resistansen är riktigt liten, när vi går nu åt det här hållet, så har R minskat. När resistansen är riktigt liten, ja då har vi en stor ström. Men det visar sig att större än 0,4 ampere blev den ju inte. Det var det vi såg där uppe. Här var resistansen liten. Men det innebär också att vi har mätvärden i det här diagrammet som vi kan börja undersöka. I den här punkten så var spänningen 1,5 volt och strömmen var 0,15 ampere. Det var de här två mätvärdena. Och vi såg också i det där fallet att när strömmen var 0,4 ampere så visade det här experimentet att då är spänningen 0 volt. De här punkterna de visar sig ligga på en rät linje. Så vi kan förbinda dem med en rät linje. Och när vi har en rät linje så kan vi också ta reda på linjens ekvation. Men det ska vi göra nu.
Linjens ekvation är på formen y lika med kx plus m. Men vi har inte y utan vi har u på y-axeln och vi har i istället för x. Men vårt uppdrag nu det blir att bestämma dels k-värdet och m-värdet för den här linjen. Och börjar vi med k-värdet så får vi den som delta u genom delta i. Motsvarar delta i genom delta x. Och då behöver vi två stycken värden på spänning och två stycken värden på ström för att ta reda på det här k-värdet. Men det har vi här. Om vi kallar det här för U2, då blir det 0 volt minus U1, som är 1,5 volt. Och I2 blir då 0,4 minus I1, som är 0,15. Och k-värdet får då värdet minus 6 när vi beräknar det här. Man kan se direkt vilken enhet också det här k-värdet får. Spänningen där, den har enheten volt. Medan strömmen har enheten ampere. Och då blir det volt per ampere. Och tittar vi på Ohms lag så kan vi ta reda på vad det här är för en enhet. Ohms lag säger att U är lika med R gånger I. Och löser vi ut resistansen i det här sambandet så får vi U genom I. Och U genom I har just enheten av volt per ampere. Det vill säga att det här motsvarar alltså enheten ohm. Och det kommer vi fram tillbaka till alldeles strax. Men först m-värdet. Nu när vi vet k-värdet så kan vi utnyttja en av punkterna här för att ta reda på m-värdet. Och väljer vi den där punkten så ser vi att där är spänningen 0. Sätter vi in 0 volt där. Som ska vara lika med k-värdet som var minus 6. Gånger strömmen i den punkten som är 0,4 ampere. Och m-värdet som vi har som sista konstant där skulle i så fall vara, när vi beräknar det ur den här ekvationen, 3,2 någonting. Men m-värdet, det hör ju ihop med den där punkten där som vi har beräknat i 3,2. Och enheten på y-axeln det är ju volt som hör ihop med spänning. Så m-värdet har alltså enheten volt. Medan k-värdet hade enheten ohm som vi såg här uppe. Men om vi tittar på linjens ekvation nu, då tänker jag på den här linjen där vi har spänning och ström. Den skulle i så fall vara lika med u som är lika med k som var minus 6 gånger i plus ett m-värde som vi har fått fram till 3,2. Och då har vi sett att det där tydligen var en spänning. Och den här spänningen är det som kallas för elektromotorisk spänning. Förkortar man det och väljer bokstäverna E, M och S så får vi det där till EMS. Som är batteriets M's och det brukar betecknas på det här sättet. Och M'sen, eller E där, den elektromotoriska spänningen, det är den spänning som de kemiska processerna inuti batteriet alstrar. Så vi kan tänka oss att inuti batteriet finns det ett eget litet batteri. Och det batteriet, den alstrar en spänning som motsvaras av emsen eller den elektromotoriska spänningen. Men däremot så är det inte samma spänning som vi mäter när vi kopplar en voltmeter till polerna på batteriet. Voltmetern är kopplad på utsidan och det vi mäter då är polspänningen. Och polspänningen det är det som vi ser som U i den här ekvationen. Polspänning. Och det är också den spänningen som vi mäter. Och vi kan se att den spänningen den varierar. Det gör däremot inte den elektromotoriska spänningen inuti batteriet. Men sen hade vi också
sexan där som var k-värdet. Ja, om vi bara tittar på det positiva värdet så är sexan det som kallas det inre resistansen. Och då är det batteriets inre resistans man menar. Då kan man tänka sig att batteriet alstrar en spänning som är 3,2 volt. Men batteriet i sig gör motstånd mot den spänningen. Och då kan man tänka sig som att inuti batteriet så finns ett litet motstånd. En inre resistans. Och den inre resistansen gör att vi inte får ut lika mycket spänning som alstras inuti batteriet. Och växlar vi tillbaka till de här, inre resistansen kallas RI, till de här beteckningarna, så får vi det till att polspänningen är lika med minus den inre spänningen RI multiplicerat med strömmen plus M-sen, eller den elektromotoriska spänningen. Och det där brukar skrivas i lite annan ordning när man säger att polspänningen är lika med, och så byter man plats på de där två termerna, är lika med M-sen minus den inre resistansen gånger strömmen. Och då ser vi varför vi får en maxström som var, var tittar vi den, 0,4 ampere. I vårat batteri som vi har här uppe så var nämligen den inre resistansen 6 ohm. Det finns en egen resistans inuti batteriet. Den elektromotoriska spänningen, den spänning som alstras av de kemiska processerna i batteriet, den var 3,2 volt. Men vi får inte ut all den strömmen, eller all den spänningen. Vi såg att den inre resistansen och strömmen gjorde att vi fick en ström som var 0,4 ampere. Vilket innebär att den polspänning vi får ut, eller maxspänning kan vi också kalla det, kanske istället för maxström. Den polspänning vi får är då, nu ska vi se, 3,2 volt minus 6 ohm minus gånger 0,4 ampere som gav oss enheten volt. Och beräknar vi det där så blir det 0 volt. Och mindre spänning än 0 kan vi inte få. Och då ser vi också varför vi får en maximal ström som är 0,4 ampere. På grund av inre resistans i batteriet. Så anledningen till att strömmen inte blir så stor i den här kretsen trots att vi kortsluter med en liten motstånd beror då på att batteriet i sig har en egen inre resistans. Och den inre resistansen den gör att spänningen sjunker när strömmen ökar. Och då tänker jag på polspänningen där. Man kan tänka sig som att ett bra batteri den har en liten inre resistans.